Ja, sommaren har gått. Många festivaler har vi upplevt. Och även den här sommaren så handlar många av rubrikerna om misstänkta våldtäkter och sexuella ofredande. Ja, en person som fick nog, ni har kanske hört hennes röst om detta tidigare, Emma Knyckare, kom med initiativet och tanken på en mansfri musikfestival som en konsekvens av de här ofredandena. Och med lite eftertanke så kommer det här faktiskt bli verklighet nu. Ja. Välkommen Emma Knyckare. Tack snälla, vad gulliga ni är. Vad har du att berätta? Jo, nästa sommar så kommer alltså den här festivalen bli av då. Och det är inte vilken festival som helst, utan den ska heta Statement Festival. Eller kanske Statement Festival, om man vill vara lite så cool international. Och det vill man ju vara. Ja. Så den blir av nästa sommar. Det blir 2 dagar. Oklart vart den, någonstans i Sverige blir det. Och vi lägger precis i detta nu upp en Kickstarter. Vet ni vad det är för någonting? Nej. Ja, man samlar in pengar. Precis, man crowdfundar in cash helt enkelt till sitt projekt. Och vi har då satt gränsen på, eller gränsen, vi behöver 500 000 helt enkelt. Och får vi då in det utav svenska folket, då blir den här festivalen av. Och vad, de som provoceras av tanken på att man generaliserar och säger då att bara för att... att man ska stänga ut alla män bara för att några dabbar sig. Just det. Vad säger du till dem? Ja. Ja, men jag tänker att alla män är ju inte våldtäktsmän, såklart. Det är ju ganska få män som är våldtäktsmän. Mm. Det är jättejättefå som är det. Men det här handlar ju om att skapa liksom en frizon eller en trygg plats för tjejer att vara på. Och transpersoner och icke-binära. Och vi kan ju inte veta vem det är som är en våldtäktsman. Så genom att män helt enkelt får hitta på någonting annat under 2 dagar så kan vi vara på en plats och känna oss trygga och ha det gött och mysa ihop. Det är väl bra. Det är bra. Det är också intressant att se hur det blir. Blir det annorlunda, tror du? Vi kommer behöva mycket bajamajor. Ja, exempelvis. Långa toalettköer. Ja. 8000 bajamajor. Finns det redan nu också någon liksom, konstnärlig inriktning på den här festivalen? Inte mer än att det ska vara en asgrym, råfet musikfestival med kvinnliga artister också. Bara kvinnliga artister? Bara kvinnliga artister också. Precis. 100%. Okej. Okay. Mm. Kommer du ha en roll? Ja, men det kommer jag. Jag hade först tänkt, alltså det är ju 22 stycken helt magiska människor som gör den här festivalen, projektledare och PR-personer, så jäkla grymma. Och jag hade mer tänkt så här att jag lämnar över den här magiska festbollen till de här 22 personerna. Men nu tycker jag att det är så roligt. Så nu kommer jag vara med hela vägen också. Men det här blir, det blir ju en frizon som du säger. Men det blir ju, oavsett om ni vill eller inte, ett ganska starkt inlägg i debatten kring sexuella trakasserier och mansrollen och så vidare. Och så vidare. Vad är det ni vill säga där? Ja, men jag tänker väl att en festival eller en musikfestival, det är ju inte en lösning på problemet. Men det är ju kanske snarare en reaktion då på... allt detta som har hänt som du liksom tog upp i början med alla övergrepp och sådär. Och det som är grymt med det är väl att det kan starta en debatt och att folk börjar prata med varandra. Och det mest magiska för mig är liksom de här mejlen som man får av unga tjejer som säger att de för första gången kommer liksom kunna gå på en festival och bli vägsläppta av sina föräldrar eller sådär. Och det är det som är så mäktigt med det också. Det är väl jättebra. Alltså, vi män har väl massor med frizoner redan. Alla herrklubbar. Ja, men det här är jättebra. Ja, men ser det. Och det är ju heller inte första gången som det arrangeras ett stort separatistiskt evenemang. Din man är väl med till exempel också i Ladies Night och sådana saker. Nej, det har han aldrig varit med inte. Faktiskt. Nej. Det skulle han aldrig få. Nej, det skulle han aldrig vilja, tror jag. Heller, vilka fördomsfull jag var. Ja, det var det. Ja, men det... Nej, men det finns ju en massa separatistiska. Och du, jag tänker så här, att du, Steffo, kan ju göra andra grejer de 2 dagarna. Jag har inga kanske problem med det. Jag tycker det här är jättebra. Röka någon cigarr. Det blir härligt. Skulle jag kunna göra utanför stängslet. Stå och krafsa. Släpp in mig, släpp in mig. Nej, men vad kul. Och om man då vill bidra med en spänn då? Ja, men då ska man ju söka på kickstarter.com som är den här crowdfunding-sidan. Och så får man gå in där och söka på Statement Festival helt enkelt. Mm. Och då är det så grymt för då kan man klicka i liksom hur mycket man vill skänka. Det kan vara allt från 50 spänn till om man vill vara med och sponsra festivalen kanske. Med massa pengar och sådär. Och sen så får man ju en belöning också beroende på hur mycket man ger. Så är det. Vilken är den bästa belöningen om man dundrar i ordentligt? Den bästa belöningen man kan få av Statement Festival är total och evig kärlek. Och det vill ju alla ha ju. Så gå in och ge pengar. Ingen dum idé. Nej. Emma Knyckare. Lycka till med detta projekt. Tack snälla. Och välkommen Jenny.
Ja, för 17 gubbar. Det jag höll på att säga. Det var fel uttryck i sammanhanget. Kan ta med en cigarr du också.